Jag heter Ingrid Pramling Samuelsson och Jonna Larsson. Vi kommer båda från Göteborgs universitet och sysslar båda med forskning om yngre barns lärande. Och vi ska prata om den här boken lite kort. Och då är det så här att den här boken, där kom den. Han är då, vi har skrivit den därför att kartan i förskolan har förändrats. Förskolan utvecklades som någonting som var ett par år före skolan med helt andra aktiviteter, annat sätt att tänka. Idag befinner sig hälften av alla barn som är i förskolan är i förskolan från tidiga åldrar. Och redan nästan 90% av barn som är 2 år är redan där. Så att kartan har förändrats vad det är man behöver göra. Och vi vill i den här boken visa att det är annorlunda att jobba med yngre barn än med äldre. Men vi vill också visa på vad finns det för likheter. Och vi vill visa på hur man kan koppla förskolans läroplan som ju är en och densamma för barn mellan 1 och 5 år. Hur kan man använda den när det gäller de yngsta barnen? Och vad betyder innehållet i förskolan med de yngsta barnen? Om man tänker sig matematik, vad är det med små barn och så vidare? Och vi vill visa på just hur forskningen kan bli en vetenskaplig grund för arbetet med de yngsta barnen. Vi vill också visa på hur omsorg, lärande och lek är integrerat och är beroende av vartannat i förskolans praktik. Och då kan man säga så här att den här boken är uppdelad tematiskt. Men den introduceras i ett kapitel där vi helt enkelt följer ett barn som är lite över 2 år. En dag i förskolan där det här barnet är med om självinitierad verksamhet. Han är med om lunch, en måltidssituation. Han är med om en situation som lärarna har styrt där som handlar om pepparkaksbak. Och så analyserar vi den och tittar på hur ser en dag ut de här olika aktiviteterna från barnets, det här lilla barnets perspektiv. Och hur ser lärarens agerande ut och hur får man ihop detta? Så börjar boken och en bild av en del av vad säger forskningen om små barn idag. Och det visar ju sig att ju yngre barn börjar förskolan, ju bättre klarar de sig så småningom när det är i skolan. Men det har naturligtvis inte med kvaliteten att göra. Och det är den vi vill lyfta fram i de här olika exemplen. Del 1 i boken handlar om omsorg, empati och fostran i förskolevardagen. Det handlar alltså om barns välbefinnande, fostran, trygghet. Allt det är shit som bidrar till att dagen blir en helhet och som man väldigt sällan har planerat. Och det handlar om rutinsituationer där som ju är väldigt viktiga för barns lärande i förskolan. Och det som knyter ihop det är ju kommunikationen och dialogen. Och de kapitel som finns i första delen, det handlar om betydelsen av inskolning och trygghet för de yngsta som Malin Broberg har skrivit från psykologiska institutionen. Det finns ett kapitel om fostrande omsorg. Alltså vad är det vi gör egentligen? Hur ser fostran ut i förskolan? Vi pratar sällan om det, men vad är det vi gör och hur bidrar det till barns fostran och omsorg? Och det är Airi Biksten från vår institution som har skrivit det. Vi har ett kapitel från Ole Henrik Hansson i Köpenhamn som har skrivit om empati i pedagogiska arbete. För det är naturligtvis jätteviktigt med de allra yngsta barnen. Hur ser relationen ut mellan vuxna och barn? Och som han visar på då utifrån studier i Köpenhamn om vad är det för faktorer som bidrar till att detta utvecklas. Del 2 handlar om att hantera undervisning i förskolans innehållsfrågor. Det vill säga integration mellan lek, lärande och undervisning är centralt. Vi försöker utmana synen på att lek och lärande är två olika saker. Och visa hur de här lek och lärande är beroende av vårt annat. Och visa på hur det vi menar med lärande med de yngsta barnen. Det har att göra med förändring hos barnen. Det har att göra med hur de urskiljer olika saker. Och det har att göra med förhandling och mening med barn. Och det kapitel som finns i del 2, det handlar om lek, lärande, undervisning, hand i arbetet med de yngsta.
Det handlar om en pedagogisk dialog i förskolan som en demokratifråga, där man tittar på om barn blir inkluderade eller exkluderade vid måltidssituation. Eva Johansson från Stavanger. Det handlar om de yngsta barnen och matematik. Och det är Cecilia Björklund som har skrivit det. Visar på hur de finns matematik med tvååringar. Kapitel 7 handlar om ljud och fysikaliskt fenomen. Och det ska alldeles strax Jonna säga lite mer om. Pendlar i rörelse är kapitel 8. Det handlar om en förskola där man har byggt upp pendlar som hänger från taket i olika färger och olika former. Och så följer man och ser barns förundran och vad är det, hur reagerar barn och hur förändras de i förhållande till detta. Nummer 9 handlar om att stötta de yngsta barnen lärande i musik. Alltså i musik, inte för att ha musik för att lära sig någonting annat, utan att faktiskt lära sig musik och stödja det som barnet redan har med sig i förskolan. Kapitel 10 handlar om datorplattor och man jobbar med det med de allra yngsta barnen. Del 3 handlar om förutsättningar för lek, samtal och något som man kallar för nuets didaktik, som är det första kapitlet som Agneta Jonsson har skrivit och som är ett begrepp hon myntade, därför det är just det handlar om ofta i förskolan. Det är liksom inget man kan sitta och dividera om, utan det är just på spott så händer någonting. Nuets didaktik kallar hon det. Man kan också säga att kapitel 12 handlar om de små barnen och som medmänniskor. Och de bedöms i det här kapitlet för toddlare. Och deras visar dessa sociala förmåga. Kapitel 13 handlar om identifiera och kommunicera intention med de andra yngsta barnen. Och kapitel 14, som är det sista, handlar om förskolläraren som professionell samtalspartner i barns språk och kommunikationsutveckling. Och det är Barbro Bruse från Kristianstad som har skrivit det. Och med det maratonloppet om innehållet, som det naturligtvis är jättemycket som döljer sig under de här rubrikerna, så lämnar jag över till Jonna och berättar lite mer om det här kapitlet. Jag är doktor i barn- och ungdomsvetenskap, jobbar vid Göteborgs universitet. Och jag ska låta er följa med rakt in i en aktivitet på förskolan. Så här är det. Ellen står vid bordet. Hon tar upp en maracas och hon skakar den. Och sen lägger hon ner den igen. Hon tittar på de andra föremålen som ligger i korgar på bordet. Så tar hon upp en annan maracas. Hon vänder blicken emot Anna och Maria som närmar sig bordet tillsammans med förskolläraren. Förskolläraren uppmärksammar henne. Vad tittade du på, Ellen? Va? Ellen skakar sin maracas och säger: "Där!" Ellen är knappt 2 år. Hon fortsätter att skaka sin maracas samtidigt som hon tittar bort mot förskolläraren igen. Och förskolläraren svarar: "Ja, det var en maracas." Förskollärarens förberedelse av den här aktiviteten, den här lekaktiviteten, innebär att barnen får en möjlighet att upptäcka och hantera en mängd olika föremål. De är utvalda och utplacerade utifrån ett specifikt syfte. Den forskning som jag bedriver tar sin utgångspunkt i ett perspektiv som benämns som begynnande naturvetenskap. Perspektivet betonar att barns uppfattningar om naturen och de fenomen som finns där vilar på barns existerande erfarenheter och uppfattningar. Det säger någonting om den kunskap och förståelse som barnen har just där och då i stunden. Och det handlar absolut inte om att barn har missuppfattat någonting eller att barn har fel. Begynnande naturvetenskap tar utgångspunkt i en barnsyn där barn ses som kompetenta. Barn utvecklas och lär genom att studera och imitera varandra i en miljö där de får stöd av varandra och utav vuxna. Rätt som det är, tillbaka till förskolan. Anna lyfter upp den minsta flaskan som är fylld med sand och skakar på den. Hon tittar på sanden i flaskan. Förskolläraren vänder sig till Anna och säger: "Ser du vad det är? Det är sand. Sand från sandlådan." Lilla Anna vänder sakta på flaskan och tittar på sanden som rör sig inuti.
Maria står bredvid. Hon håller även hon i en maracas. Hon tittar noga på den och på Anna och Ellen. Ellen försöker att öppna sin maracas. Hon jobbar med den, hon kämpar. Och förskolläraren säger, nej, det går inte. Den ska man spela på. Det går inte att ta upp. Och Ellen och Maria börjar skaka och spela på sina respektive maracas. Dessa barnen får hjälp och stöd och rikta sitt fokus mot något specifikt. När förskolläraren här svarar upp på deras kontaktsökande och besvarar med sin ögonkontakt, med sitt kroppsspråk och sin verbala kommunikation. Hon använder ord som titta, spela och skaka. Där titta står för att hon vill att de observerar någonting specifikt. Där spela knyter an till det ljudet som uppstår. Och skaka kan ses som en bekräftelse av den handling som har koppling till rörelse. Hon uppmuntrar barnen här och nu. Men samtidigt så finns det en väldigt tydlig intention att gå utöver agerandet. Anna lutar sin flaska fram och tillbaka och det hörs ett dämpat frasande ljud ifrån sanden. Förskolläraren säger, aha, hör du? Det hoppar där, det är sand, ser du? Och Anna tittar och säger, där! Och barnen får möjlighet att identifiera rörelse i relation till ljud som uppstår. Material, rörelse och ljud i en kombination. I den här aktiviteten som helhet finns det en progression. Den består av att barnen går ifrån att leka, utforska materialet, de hemmagjorda maracasen, de köpta maracasen. Och få gå mot ett mer riktat fokus mot innehållet och mot ljudet. Och det här sker med stöd från förskolläraren som bidrar till att barnen lägger märke till aspekter av ett fenomen. Ett fysikaliskt fenomen som handlar om ljud. Och intentionen är att barn på sikt ska kunna utveckla sitt kunnande kring ljud som fysik. Då i termer av vibration och energiöverföring. Det här innebär att barns möjligheter för ett tidigt närmande till fysik ramas in av ett arbetssätt där barn ges tillfälle att leka, utforska och vara nyfikna med stöd av en skicklig förskollärare. Tack. Så att ni ser att innehållet är otroligt viktigt även med de allra yngsta barnen i förskolan. Men det måste ses i sammanhang av samvaro, samspel, samtal, samlärande i ett sammanhang. Tack.